Så då kör vi en Facebook Live med mig Erik här vid Two Strong Arms. Och jag tänkte så här. Det är tisdag så vi bara kör direkt i Facebookgruppen här helt enkelt. Och idag tänkte jag dela med mig av lite mer värde än kanske vanligt. Jag tänkte jag skulle gå lite mer på djupet än vad jag brukar göra så här. Och titeln på den här dagens Facebook Live är förstås som du ser här då. Inflammation, den hemliga börden och hur du kan veta om du egentligen är påverkad. Och Frågan är, man kan ställa sig då såklart det är Har du någon form av kronisk inflammation som pågår i kroppen just nu eller i det här läget? Senaste tiden? Kanske. Och Det jag tänkte att vi skulle gå igenom idag är lite mer som en genomgående guide faktiskt där här just det här inflammationen. För det är ju så Alltså, ju mer jag studerar själv de här grejerna så inser jag att ju mer och mer hur eh, liksom allvarligare sjukdomar faktiskt hänger ihop med att vi har en låg grad av kronisk inflammation i kroppen som pågår under en längre period. Och det är här som också ställer till det sedan. Jag har lite anteckningar här som ni ser. Så jag har inte allting i huvudet och jag tänker det behöver man inte heller. Men min förhoppning med det här inlägget här idag det är att väcka lite uppmärksamhet. Kring hur det här inflammationen kan påverka dig och du som faktiskt tittar på det här också givetvis. Så då är det ju så att många av de här sjukdomarna vi har då hänger ihop med informationer. Vi har till exempel Crohns sjukdom som är en sjukdom i mag Depression hänger ihop med inflammationer. Hjärt-kärlsjukdomar hänger ihop med inflammationer. Det finns en länk mellan cancer och inflammationer autoimmuna sjukdomar hänger upp med inflammationer. Ni fattar bilden här. Ganska mycket hänger upp med inflammationer. Och har ni några frågor eller någonting här nu så skriv gärna. Tjena Mats, kul att se dig! Så skriv gärna eller ställ de här frågorna direkt här i livet då. så tar vi dem med en gång. Och till exempel artrit, sådär, artros, artrit, reumatism. Det hänger också upp med inflammationer. Så egentligen kan man säga att kroppen på något vis har kroppen riktigt kunnat hantera det som faktiskt pågår. Det som den utsätts för. Det finns till och med källor som visar att övervikt, fetma, hänger upp med inflammationer. Tjena Ronny! Kul att se dig! Och all information är givetvis inte negativ. All information som hänger är givetvis inte negativ. Utan information är ju en viktig beståndsdel i hur kroppen faktiskt fungerar. Den är rent av avgörande för att kroppen faktiskt ska fungera. Så frågan är vad som utlöser en inflammation. Vad är det som sätter igång en inflammation? Och Det kan vara lite olika grejer så här som man kanske inte riktigt tänker på. Men det kan vara ett trauma till exempel. Man, får en, man ramlar och slår i huvudet. Man cyklar eller någonting. Liksom En skada på något sätt. Va? Det kan vara en infektion. Man utsätts för något, en bakterie till exempel. Det kan vara en solbränna. Eller man skadar sig på spisplatta kanske. Det kan vara kemikalier som ställer till det. Det kan vara att man, man förfryser någonting eh, vid, under vintern till exempel. Det kan också vara att man skadar sig. Det kan också vara en kniv, man skär sig eller någonting. Eller det kan vara en allergisk reaktion till exempel. Och Ofta i regel när inflammationen faktiskt fungerar bra så är det en akut inflammation. Alltså det, det sker som ett, ett tryck, externt tryck, någonting händer. Det blir som en akut inflammation som också läker ganska snart. Då. Vilket är viktigt såklart. Och Det som egentligen händer när man skadar, man får en om och man så liksom skär sig i fingret eller någonting. Det är att just det här området börjar svunna upp. Vita blodkroppar börjar strömma till. Eh, immunförsvaret liksom normalisera det här, se till att det läker, helas och, och försvinner. Givetvis. Och det är ju den här akuta inflammatoriska responsen då, givetvis. Och det kommer också antagligen bli lite varmt, det kommer bli lite svullet, det kommer göra lite ont. Och Det här är också egentligen kroppens sätt att berätta för dig att du ska vara försiktig med just den här kroppsdelen och inte utsätta den för skada igen. Tänk till exempel om det inte skulle göra ont alls. Du vrickar foten och den är ju skadad. Den är inflammerad, men du saknar den här känslan, den här smärtkänslan. Vilket då givetvis gör att du kanske riskerar att skada den här foten eller ankeln igen. Då. Så du behöver ju alla de här olika komponenterna för att kroppen ska fungera så bra som möjligt. Såklart. Och se gärna det här inlägget också. Så skriv gärna eller likea, skicka så här love hearts eller, eller kommentera givetvis. Hej Emilio! Tjena! Andreas, kul att se dig! Problemet är när en sån här akut inflammation inte längre är en akut inflammation. Utan en akut inflammation går liksom ner i ett latent läge och blir en kronisk inflammation. Det är ju det som ställer till det för så mycket andra delar i kroppen. Och Till exempel om man tänker sig träning är ju en form av akut inflammation. Du, vi går ut och kör träningspass jag kanske kör vi sprint eller någonting. Vi går ut och kör ett, ett sprintpass. Vi får en akut information som läker därefter och sedan kommer vi också sänka eh, vår nivå av information i kroppen därefter. Så genom den här akuta informationen som pikar genom till exempel träning så blir vi också bättre på att hantera informationen överlag. Så vi blir, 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 blir mer inflammations... Eh, eh, vi kan skydda oss bättre mot inflammationer då. Kan man säga. Och i det så finns det egentligen... Om man, hur ska man liksom... Det Dels kan vi säga så här att det finns data som visar att personer som tränar bra. Riktigt mycket gärna så här. Eh, tabata. Hårda pass till exempel. Men inte så mycket så att det blir överträning. Till exempel kan hantera informationen bättre. De pikar. Sen hanterar de överlag bättre. Vilket är jättevärdefullt då såklart. Och Frågan är man kan ställa sig då är hur kan man identifiera om man faktiskt har någon slags kronisk inflammation som pågår i kroppen där och då? Och Då kommer jag nämna i alla fall att det är tre värden. här. Ett värde så här, det är c reaktivt protein eller CRP. Som man faktiskt kan ta. Jag tog de här värdena här också för inte så länge sedan. Så jag har mina egna värden på c CRP. Då. Och Egentligen så handlar det ju om Alltså CRP är som ett protein som rensar och tar bort döda celler och bakterier och liknande. Så om man har hög nivå av det. Så betyder det att det har hänt någon slags, någon slags reaktion och i kroppen. Förstås. Så det är också någonting man faktiskt kan mäta. Så ett högre värde av CRP till exempel visar också att man är utsatt för en viss information då. Och jag tog ett eget test på det här för inte så länge sedan på Verlabs Där man, jag kan se ganska tydligt hur, vad jag har för slags inflammatorisk respons i kroppen just nu. Och Det finns olika mätbarheter. Är det under en viss nivå? Det är så en milligram per liter till exempel. Då har man ingenting som pågår i kroppen. Men har man högre så kan det vara någonting som faktiskt pågår. Värdefullt och enkelt att ta reda på. Ett annat så här index som man faktiskt också kan mäta det är omega-3-indexet. Och Jag arbetar med, själv med det idag. Jag har kunder, vi kan mäta, jag testar, jag ser. Jag lägger upp så, också upp test här ibland. I Facebookgruppen också på olika kunder. Helt anonymt givetvis. Där vi ser just de här värdena. Och ett av de här är ju som Omega 3-indexet. Det är EPA och DHA som är olika typer av eh, innehåll då, i Omega 3-fettsyran. Och Det man kan se i det egentligen handlar det inte om hur, om man har inflammation just där och då. Men det handlar om hur väl man faktiskt kan hantera inflammationer överlag. Så har man en väldigt sned ratio på till exempel omega 6 och omega 3 så har man ha svårigheter att hantera inflammationer. Kanske lite tekniskt, jag vet inte. Men om du som ser det här så pratar vi med dig givetvis. Om du hänger med där så kommentera gärna och skriv. Ett annat värde är ju HRV, Heart Rate Variability. Och det kan man mäta om man till exempel har en sån här Aura ring som jag inte har men som jag tänkte skaffa. Och det mäter ju hur frekvent hjärtat slår. Och Om jag kommer ihåg rätt här, ju mer monotont det är, ju tröttare är man, man är mer stressad. Ju mer variation det är, ju friskare och ju piggare är man och ju mindre stressad är man. Så det finns de här tre mätbarheterna CRP, Omega och HRV till exempel. Då. Och Det jag tänkte nämna här är egentligen hur ska man veta om man egentligen är liksom inflammerad? Om man har någon form av kronisk inflammation som pågår i kroppen. Vad, hur, ska det, hur kan det kännas egentligen? Så Jag tänkte räkna upp lite olika som exempel på det här. Och så får du som tittar på det här egentligen bara se. Är det någonting som slår an en ton så här? Eh, är det någonting du känner av? Och om det i så fall är någonting du känner av så finns det faktiskt då möjlighet att göra något åt det. En sak kan ju till exempel vara någon form av art artrit. Eh, det gör ont i leder, värk kanske. Det är ju någon form av inflammation som faktiskt pågår där. Då. Det kan vara att man har så här vätskesamlingar i kroppen. Eh, som också ofta händer när man har ett inflammerat område i kroppen. Så vätskesamlingar till exempel. Om det är så att du känner dig stressad. Du liksom lever i en miljö där du känner dig stressad. Du är uppjagad du får inte vila riktigt. Så är det också ett tecken på att du antagligen har någon form av inflammatorisk process som pågår i kroppen. Om det är så att du... Den här är rätt bra. Det är ganska enkelt. Här, men om det är så att du ofta är lite nästäppt. Du kanske sover. Du ska gå och lägga dig. Det kan hända mig ibland. Du ska gå och lägga dig. Och du känner att du inte riktigt har fri andningsvägen och näsan. Det är liksom lite nästepp. Så kan det också vara ett tecken på att du har någon form av inflammation. Som pågår i kroppen igen då. Och Det kan också utlösas om du till exempel äter någonting. Som också ger av sig den här allergiska. Eller den här re, ska man säga, responsen förstås. Så för mig kan det hända. Jag kan vara lite känslig för mejeriprodukter till exempel. Inte alltid helt paleo. Och om jag fyr mig ganska mycket av det eller en del av det, mejeriprodukter, så kan jag ganska lätt bli täppt i näsan. Det är ju en reaktion på att jag antagligen inte bör äta så mycket av det. Såklart. Eh, Hej Jonna! Kul att se att du var med här också. <laughs> så. Skoj! <laughs> så kommentera gärna, ställ frågor och så. Här. Skicka lovehearts och likes. En annat, någonting annat som kan Utlösa en med så kronisk inflammation eller om man känner sig väldigt trött och sliten Det är förstås överträning. Så om man tränar mycket, långa perioder, kanske, kanske på gymmet ganska ofta. Du kör 3-4 spinningpass i veckan, en timme långa någonting. Det är ju risk för överträning. Eh, som också ökar sannolikheten för att faktiskt bli så här, ha kronisk information i kroppen. Och egentligen så mynnar ju det ut då i förstås att om du rent allmänt upplever dig kanske trött, sliten, hängig, lite utmattad. Du kanske har lite ont här och där. Magen är lite knepig. Du sover inte så himla bra. Eller du har inte den där riktiga styrkan när du är ute och tränar och kör pass och liknande. Så du också täcker på att det är någonting som pågår i kroppen. Och vi kan ju vända det här givetvis. För så som det är så att du istället känner att du har energi, du är pigg, du är stark. Då har du antagligen en mycket liksom lägre grad av någon slags kronisk inflammation som pågår i kroppen. Du är ju antagligen eh, mindre eh, inflammatorisk i det läget då, såklart. Och I det här läget så tänkte jag också nämna några olika anledningar till varför man kan faktiskt kan hamna i ett läge med kronisk inflammation och vad det är som kan leda dit såklart. Och ett, Nummer ett här. Liksom, det är en, en giftig mat eller toxisk mat alltså toxisk föda ärligt talat. En, en kost till vardag som innehåller många snabba kolhydrater, stora mängder snabba kolhydrater, mycket så här industrialiserade fetter, mycket så här gluten, mycket spannmål. Kött från boskap som är uppfött på hormoner, antibiotika och en massa annan skit. Det kommer ju antagligen eh, göra att inflammationerna ökar. Så det kan absolut vara en orsak till att du har inflammationer som pågår i kroppen. I eller jämförelsevis, så äter du ganska lite näringsrik mat. Då. Eh, en ytterligare en anledning, nummer två här. är ju en otillräcklig grad av ett Omega 3 intag. Så Omega 3 är en fettsyra från kallvattenfisk, inga konstigheter med det. Och Det är antiinflammatoriskt. Anti Har du för låga nivåer det, då kan du inte till inflammationerna. Det är bara en logik. Och Någonting som hänger ihop med det här det är ett överdrivet intag av Omega 6. Då. Omega 6 är ju inflammatoriskt, det driver inflammationer istället. Så driver inflammationer. Så det finns till exempel gott om det i vegetabiliska oljor, solrosolja, soja och liknande. Spannmål innehåller också mycket Omega 6. Så många så här vi ser på Ica och Willys och allt vad det är. Det är mycket tillsatser som är vegetabiliska oljor för det håller länge så det är mycket Omega 6. Så det driver inflammationer. Eh, dålig sömn kan också vara något som är orsak till inflammationer. Och även inom Primal. Så pratar vi mycket om att sömnen är liksom nummer ett. Okej, okay, jag ska börja träna. Glöm träningen. Jag ska äta bättre. Ja, okej, okay, men det är nästan, du vet. Alltså, Fokusera på sömnen. Det är nummer ett. Ytterligare någonting som kan leda till, eh, som har orsak till de här kroniska informationerna. Det är ju en brist på rörelse såklart. Så en brist på rörelse gör också att du är mer utsatt och ökar risken för, för inflammationer. Likväl som dålig återhämtning eller kroniska stressfaktorer. Och med så här, kroniska stressfaktorer hänger ihop mycket med så här, du vet, eh, betala räkningar, gå och handla, ta om familjen kanske. Eh, man ska hinna göra 58 olika grejer samtidigt. Det är så alltså mycket man ska hinna med i dagens samhälle. Och riktigt Den här tiden för vila, och återhämtning och sociala relation, relationer. Så vi kanske önskar att vi skulle ha dem. Och En annan sak är ju också det här 'gut-biome' alltså Mag-tarmfloran. Har vi en dålig mag-tarmflora. Där vi äter fel mat konstant och det vi har gluten och liknande som skrapar hål i tarmkanalerna. Så läcker det ut skräp ut i kroppen. Som i sin tur förstås kan leda till autoimmuna reaktioner och sjukdomar och liknande. och det är, också, det är också ett steg. Någonting som leder till de här kroniska inflammationerna. Och That's it, va? Så det här med informationer är ju ganska komplex eh, historia egentligen. Men vi, är ju aldrig, vi använder ju aldrig, det finns ju ingen människa på den här planeten som inte har informationer i kroppen. Det som är skillnaden här då att akuta information, akuta inflammatoriska processer, till exempel genom en träning eller en skada någon form, är absolut nödvändigt. Det är absolut nödvändigt. Men vi behöver återhämta oss ganska snart för att kroppen faktiskt ska fungera. Föreställ dig att du skär dig i fingret, du vrickar foten, du äter mycket vegetabilisk olja och spannmål under en längre period. Du skapar informationen i mag tarmkanalen. Som är akuta förvisso, men du gör det om och om igen så de blir kroniska. De lägger sig liksom latent under locket och de läks aldrig ut. Kroppen kan inte hantera det. Och någonting som informationen också är, är ju egentligen, jag tycker det är lättare att tänka på det som vävnads sönderfall. Så det är egentligen att huden, vävnaden, våra organ liksom faller sönder. Så här. Det är inte konstigare än så. Det är ungefär som att de skulle jag vet inte är, liksom härskna eller ruttna kanske. Alltså de, det är ju sönderfall. De klarar inte av det. så De bryts ner. Det är det som är Den informationen inte längre håller ihop. Så en akut information som inte läker riskerar att bli kronisk. Kroniska information som läker kan ligga och pyra på olika ställen i kroppen. Vi kan mäta det här genom cp värde till exempel, Omega-värde och HRV-värde. Så vi vet vad som faktiskt pågår i kroppen. Ta mätbarheter, det är alltid min rekommendation. Gå inte runt och gissa, och känn och tro. Utan ta reda på den här datan. Och olika saker som faktiskt kan utlösa... Eh, om man vet lite om man är, hur känns det känns liksom i kroppen. Det kan ju vara så här med vätskeansamlingar. Eller man är stressad, man är övertränad. Till exempel kan vara saker som gör att man kan känna av om man faktiskt har en akut eller information som pågår. Då. Och sen finns det olika orsaker till det såklart. Och framförallt är det ju maten. Alltså. Det är ju maten. Det det Vi så jävla mycket skit egentligen. Och Alltså Ärligt talat, det är bara att gå till ICA eller vilken butik som helst. Kolla på löpandet och folk stoppar i sig. Ärligt talat, det är helt otroligt. Det är ju mest jox alltså. Och mycket av det är tillsatser och grejer. Det är alltså, inte gjorda för den här maten. Och tänk så här också. Du kanske, om du som tittar på det här, du kanske är... Du har ett husdjur. Du har en hund eller en katt. Skulle du ge din hund eller katt en pizza på morgonen? Det vore jättekonstigt. <laughs> Eller en öl kanske egentligen, ärligt talat. Det vore jättekonstigt. Det är ett artspecifikt föda. Och föda. Vi kan ju så fantastiskt mycket för att läka de här informationerna och faktiskt må bättre. Så jag tänkte att jag skulle börja runda av här. Om ni hittar värde i det här klippet idag. Så skriv gärna det och skriv gärna hashtag värde till exempel. Och Skriv gärna eller ställ frågor såklart. Men framförallt så skulle jag önska att om du skulle vilja veta om du har information som pågår i kroppen eller hur väl du skulle kunna försvara dig mot informationen. Hur resistent du är mot informationen. Skicka ett PM direkt till mig så kan jag hjälpa dig med enkla, enkla verktyg för att faktiskt ta reda på hur det faktiskt ser ut i ditt blod och i din kropp. Och det är extremt värdefullt idag, inte om tio år. Liksom. Det, för det vi gör idag påverkar ju hur vi mår om tio år eller imorgon för sakens skull. Men därmed tänkte jag också avrunda här. Tack för mig! Ha en fantastisk tisdag! Och ta hand om er ute. och kommentera gärna och gilla inlägg och liknande. Ha det fint!